14.34. Ja, ni ser det där eh, ekvationssystemet 5x plus 4y är lika med 55 3x minus 6y är lika med negativ 9. Vad kan du multiplicera ekvation 1? Vi ska titta på ekvation 1 respektive ekvation 2. Nu ska vi titta på ekvation 2. Med om du vid additionen vill eliminera, få bort. Ser du? De har använt det här ordet nu. Elimin eliminate på engelska. Ja, Eliminären som gick så elimination på min föreläsning genomgång. Eh, Okej. Okay. Extermerna. Vi skulle titta på extermerna. Okej. Okay. Så ekkohund. Om man förlänger 5 med 3 så hamnar vi i 15. Ton. ton. Om man förlänger och multiplicerar med 3 med negativ 5 så so, oh, i ekvation 2 så skriver jag under härnade i A. Extermerna först. Ekvation 1, vad skulle jag multiplicera? Ett förslag är att jag ska multiplicera med 3 och ekvation 2 multiplicerar jag med negativ 5. 5 gånger 3 är positiv 15. 3 gånger negativ 5 är negativ 15. Så adderar man, det blir 0. Ett annat förslag, annat förslag skriver jag där med en annan penna, är tvärtom. <laughs> negativ 3 och naturligtvis positiv 5. Nu ska vi titta på i nu då. I. Eh, om vi tittar på ekvation 1, vi ska titta på i, så har vi 4 där, förlänger vi någonstans, 4, 8, 12, ja det kommer vi till 12. 6, förlänger vi någonstans, 6, 12, och det kommer vi också till 12. Så kan de, de kan förlänga bägge två till 12. Så om, om vi skriver också 1 här, ja. nej jag, jag vill ha en annan penna. Så att ni ser att jag gör i ettan där. Oh, samma penna. Aj, ay aj, aj. Var är mina pennor? Där kanske. Ska vi se. Ettan där. Oh, det var annan penna. Vad bra. Och tvåan där. Och ser ni att det här är redan, positiv och negativ, där uppe. Positiv och negativ redan. Så ni behöver inte som ni har gjort i A, att vi har positiv och negativ. Här behöver ni inte mer, bara talet. Så ett, ett förslag, är det är bara ett förslag här. Vi multiplicerar 4 med 3, så hamnar vi i 12. Om vi multiplicerar negativ 6 med 2 så hamnar vi också i negativ 12. Så neg 4 gånger 3 är 12 positivt 12. Negativ 6 multiplicerar med 2 är negativ 12. Så Pozitivno 12 in negativno 12 je 0.